Shalom och välkomna till Nyheter från Israel. Mitt namn är Dan Johansson som läser lite nyhetstelegram och artiklar som har kommit in. Det har ju under veckan som gick varit stora stormar, eller starka stormar, över Israel. Och bland annat var det 33 000 hushåll som blev helt utan ström. Man håller på för fullt, eller för att laga de 300 högspänningsledningar som blev skadade under den här stormen. Innan dess vet jag att det var en svår sandstorm som gick över Israel också, som la ett sandlager över bostäder och gator och bilar. Jag läser här att den äldsta juden i världen har avlidit. Det var en kvinna, hon hette Goldie Steinberg. Hon blev 115 år gammal. Hon bodde i Long Beach i New York och var född den 30 oktober 1900 i Ryssland. Hon överlevde två pogromer, en 1903 och en 1905. Och hon var, vad man tror, den sista överlevande utav de två massakerna. Hon blev räddad undan den sista pogromen utav ryssar som ville hjälpa judar när man såg hur allvarligt deras läge var. Det visas också i en ny rapport utav 188 nationer så är Israel på sjätte plats vad det gäller att leva länge eller friska år. Japan, de kom på första plats med genomsnittligt 73,4 år. Medan Israel då blev man i genomsnitt 83,9 år. Så att leva i Israel är tydligen ett bra och sunt liv man har där. I Israels grannland Syrien, där läser jag hur Ryssland nu har fört fram mängder av flygplan och helikoptrar på ryska ställningar i Syrien. Det här är ju inte alls bra att Ryssland är så nära den israeliska gränsen. Jag tänker ju osökt på kapitlerna 38 och 39 i Hesekiels bok, där det talas om ett kommande Gog-krig, där ju Ryssland förväntas vara en del av de länderna som går mot Israel. Så att när Ryssland nu har inte bara flyg och helikoptrar utan även markpersonal i Syrien, så bådar det inte gott inför framtiden. Vi får be att Herren är med och har sitt beskydd över landet där nere i den här situationen. En annan källa till bekymmer, det är här hemma i Sverige, och det gäller all den snedvinklade eller ibland rent felaktiga eller lögnaktiga nyhetsrapportering som sker här i landet. I tidningen Israels vän, det senaste numret, så gav vi exempel på hur det kan låta bland annat i Sydöstran, den tidningen, och även i Västerbottens Kuriren så hade man, rubrikerna hette "Palestinier sköts till döds". Och så i små stil under det så står det då "en palestinier som knivskar en israelisk tonåring i Jerusalem sköts till döds av polisen på söndagen". Och de här rubrikerna och de här små texterna under, det är genomgående exakt likadana. Och det var ju i och för sig riktigt att den här palestinien sköts till döds. Men det borde ju faktiskt ha stått att först var det en israelisk tonåring som blev knivhuggen. Och i försvaret för att hjälpa honom att överleva så blev en palestinier skjuten till döds. Men det är så den här snedvridna rapporteringen fungerar i Sverige. Och orsaken till mycket av det här, det är faktiskt den nyhetsrapportering eller nyhetscentral vi har i Sverige. Vi kallar det för TT, eller Tidningarnas Telegrambyrå.
För det är ju så att varje tidning kan inte ha journalister i alla länder och städer runt hela vår jord. Utan tidningarna har gått in och köpt en nyhetsbyrå som då heter Tidningarnas Telegrambyrå. Och där kommer nyheter ifrån hela världen in på olika sätt. De rättas och korrigeras och justeras och vad man nu gör. Och så sänds de ut alltså via data till alla de tidningar som då är delägare i Tidningarnas Telegrambyrå. Och det betyder att just det här exemplet som jag gav här så står det exakt samma sak i Sydöstran som det står i Västerbottenskuriren och i alla andra tidningar i Sverige som är delägare i Tidningarnas Telegrambyrå. Problemet är att Tidningarnas Telegrambyrå inte alltid återger sanningen utan man vinklar den som typexemplet här med en stor rubrik om en dödad palestinier men i stort sett ingenting om orsaken till att han hade knivhuggit folk och så vidare och så vidare. Så man vinklar alltså medvetet till den arabiska sidans fördel. Och det här är väldigt vanligt och det är ett dilemma i Sverige att vi har en sån källa som medvetet vilseleder läsare i de flesta tidningar här. I tidningen Världen idag så har man tagit upp det här och man har en artikel som heter Israelrapporteringen behöver granskas och det behöver vi verkligen. Man skriver så här att många svenska nyhetsredaktioner har byggt in en så kritisk grundhållning gentemot Israel att den ofta tas som självskriven utgångspunkt. Aktuellts reportage, alltså då var det tv i söndags, om mordangreppen på enskilda israeler är bara ett exempel där angriparen förvandlas till offer och vice versa. Här förklarade den förment neutrala intervjupersonen från Amnesty krasst att nuläget beror på ett utbrett övervåld från den israeliska sidan medan den palestinska terrorn som det faktiskt handlar om den gläs förbi bara i en liten bisats. Det här är alltså en teknik man har att förringa Israel och lyfta fram då det palestinska våldet som någonting som är berättigat. Man säger vidare i artikeln här, som reaktionen på den förvrängda mediebevakningen har Israels ambassads hemsida i dagarna startat ett upprop riktat till vanliga svenskar som vill engagera sig för en sakligare nyhetsrapportering. Satsningen är både förståelig och berömlig och i en tillvaro där verkligheten förtigs, förnekas eller förvrids finns det bara ett sätt för sanningen att nå fram, nämligen att så många människor som möjligt höjer sin röst och talar ut den. Och det är tanken med det jag läser nu och säger nu. Vi borde ha en bönerörelse i Sverige som gick emot de här lögnaktiga eller felvinklade inslagen som sänds ut ifrån tidningarnas telegrambyrå. Att de fick reda på att det de säger det vilseför folk och lurar folk. I Världen idag den 16 oktober är det en helsidesrapportering som gäller TT, Sveriges Television och Sveriges Radio. Och där till exempel Maria Ludvigsson, ledarskribent på Svenska Dagbladet, skriver: det finns inte en chans att få en rimlig bild av vad som egentligen händer genom att bara lyssna på TT, Sveriges Radio eller Sveriges Television. Och det är helt riktigt, det finns ingen chans. Någon sa till mig att hör du en nyhet från Israel på radio eller TV så utgå ifrån att den inte är sann. Och så börjar du själv forska vad alla andra nyhetsbyråer runt världen säger i den här frågan. Och hon tar som exempel den artikel från TT som Världen idag nyligen berättade om att Israels ambassadör i Sverige, Isaac Backman, rasade ut. Det var en artikel om våldsdåd mot israeler med dödlig utgång där gärningsmannen sköts ihjäl utav polisen och artikeln fick rubriken Palestinier sköts till döds. Och det var just det som jag läste ur tidningen Israels vän. Samma sak är det i Dagens Nyheter. Erik Heimersson
skriver på Dagens Nyheters ledarsida om hur Sveriges Radio enligt honom misslyckats med att ge en balanserad bild av händelserna i Israel. När P1 Morgon hade uppe ämnet i veckan fick tre personer kommentera skeendet. Först en palestinsk demonstrant som högljutt proklamerade sin stora förtjusning i de knivmord som den senare drabbat israeliska civila. Den andra rösten var en palestinsk politiker som Sveriges Radios korrespondent Cecilia Udén kallat för en oberoende röst. Det nämns inte att han var en palestinsk aktivist. Och den tredje var den israeliska journalisten Smadar Perry som är kritisk till premiärminister Benjamin Netanyahu. Och det här återkommer alltså i P1 Morgon och det återkommer i Studio 1. Och många gånger i de här felaktiga rapporteringarna så känner vi igen korrespondenten Cecilia Udén som då kablar ut det här. Ekots utrikeschef Gina Lindberg meddelar i ett mejl till Världen idag att man inte vill kommentera kritiken från Dagens Nyheter. Och på Twitter fick Cecilia Udén på nytt kritik under torsdagen då hon i en rapport från Jerusalem sa att israelisk polis utför utomrättsliga avrättningar utav palestinska gärningsmän i samband med att de har gått till attack emot civila. Det här är ett skamligt påstående som Cecilia Udén har, att Israels polis och militär har utomrättsliga avrättningar utav palestinska aktivister. Och det är det här, vänner, faktiskt så skulle vi ha en bönerörelse i Sverige som tvingade dessa lögnhalsar att tiga eller åtminstone komma med det som är sant och som vi behöver få höra så att vi slipper kontakta andra media utomlands för att få reda på vad som verkligen har hänt. Så är du en bönemänniska, så gå upp för det här att TT och de här lögnaktiga journalisterna som förgiftar, kan vi säga, medievärlden, att de tvingas till reträtt och tvingas att förstå att vi hör vad de säger och vi tror inte på dem eftersom vi vet att de ljuger med sina nyheter. Här kommer en nyhet nu från Carmel, Israel Nytt. PLO-ledaren Mahmoud Abbas svigerbror, svåger, genomgick den här veckan en hjärtoperation vid det privata sjukhuset Azotsa Medical Center i Tel Aviv. Alltså Mahmoud Abbas svåger är på läkarbehandling i Israel. Utan operationen så hade han dött, skriver de israeliska läkarna. Israel godkände inresa för mannen trots att Mahmoud Abbas har beskyllt Israel för avrättningar och andra förbrytelser emot palestinaraber under den sista veckan. Och förra sommaren fick Mahmoud Abbas hustru behandling på samma sjukhus. Och systern till Hamas-ledaren Moussa Abu Marzouk genomgick en behandling emot kräfta eller cancer vid samma sjukhus här i fjol. De borde tänka på det när de anklagar Israel för dessa fruktansvärda terrordåd och allt vad det är man ser. Ja, det var nyheter från Israel. Dan Johansson heter jag. Jag önskar dig shalom och lehitraot.